det en gång till. Vi har ju redan gått igenom det 1 miljon gånger, Twilight. Vi hittade alla 6 nycklar, besegrade Tyrek och fick det här schyssta slottet. Så är det med det. Ja, men varför? Jag vet inte, tjejen. Det är ditt nya hus, så det kanske inte är något mer än så. Jag måste säga att rent estetiskt så behöver det inte vara mer än så här. Det är bara helt fullkomligt. Jag håller med Twilight och Rarity och Applejack och Rainbow Dash och Pinkie Pie och förmodligen Spike. Som prinsessa så har jag fått i uppdrag att sprida vänskapens magi över hela Equestria. Så varför skulle harmonins träd vilja att vi ska sitta i ett slott i Ponyville? Det går liksom inte ihop. Kartan, del 1. Men om det här är Ponyville, vad gör du våra cutie marks där borta? Jag vet inte, men det verkar som att kartan vill att vi tar reda på det. Trädet, kistan, det här slottet och nu kartan. Klart vi måste följa den. Vet ni vad? Det finns en massa plats för farliga äventyr på vägen dit. Jag är på! Ja, visst. Du har nog rätt. Alltså, jag hade tänkt organisera upp mina bakplåtspapper. Men okej. Jag låt gå då. Jag kanske bara stanna här med Spike. Åh, skrymt! Jag och Big Mac ska hänga hela helgen och snacka hovboll, byta hovkort, diskutera om hovbollspoäng. Eller förresten, så kanske det är bäst att jag följer med dem, ifall de behöver mig. Verkar som att det är dags för en liten tur. Ja, skyll dig själv. Men han har en hel hög spelarkort som jag tänker locka in i mina små heta drakklor. Kartan skickar hit oss. Vi ska nog inte bara gå in. Det kan vara farligt. Ja! Håll er bakom mig, alla ponjer! Jag fixar! Försiktigt, Pinky! Skickade oss. Ser ut som den tråkigaste platsen i hela Equestria. Det är bara en vanlig by med en massa vanliga ponjer. Den hade inte mått direkt dåligt av en upphiffning av byggnaderna. Eller en upphiffning av allt egentligen. Jag tycker den är underbar. Jag gillar den inte. Inte det minsta. Jag kan leenden och de där leendena, de känns inte rätt. Strunt i leendena. Kolla in deras cutie marks. Okej, det är skumt.
En hel by med samma Curiemark. Hur kommer det sig? Jag tror att ett fruktansvärt monster ligger bakom det. Och varför tror du det? För det vore superasgrymt att slåss mot ett fruktansvärt monster. Jag tycker vi drar ner till byn och snackar med dem vi möter. Ta reda på vad som händer. Bra idé, AJ. Vi drar nu. De där legenderna är inte bra. Välkomna! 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 Det här måste vara den trevligaste platsen i hela Equestria. Välkomna! Tack så mycket, kartan. Välkomna! Ursäkta min framfusighet, men är du en ärlig konponny? Det här är vänskapens prinsessa. Ja, ni har sannolikt kommit till rätt plats för vänskap. Och varför er hit? Vi vet inte riktigt än. Jag förstår. Ja, men alla är välkomna till vår lilla by. Jag heter Double Diamond. Det här är Party Favor. Howdy, Double Diamond. Jag heter Applejack och det här är Pinkie Pie, Fluttershy, Rarity, Rainbow Dash och Twilight Sparkle. Och ni har alla ett eget cutie mark. Om det är okej att jag frågar, har ni haft några problem här på sistone? Problem? Nej, jag tror inte att vi någonsin haft problem här i vår by. Det är sant. Ni kommer märka. Ni kanske vill prata med vår grundare, Starlight Glimmer. Jag önskar att alla ponnier i Equestria var så vänliga som ponnierna är här. Jag håller ögonen på dem. Någonting är skumt i... Vad nu den här byn heter som vi är just nu? Starlight, vi har några nya besökare. Var redo att slåss. Det kan komma vilken bäst som helst därifrån. Välkomna. Det är så trevligt att ha er här. Det här är Applejack, Fluttershy, Pinkie Pie, Rarity, Rainbow Dash och Twilight Sparkle. Jag vill ogärna vara framfusig, men jag antar att du är prinsessan Twilight Sparkle. Vi får inte så ofta besök av alicornponjer här. Ja, men du kan kalla mig för Twilight. Så, hur hörde ni talas om vår lilla by då? Det är en lång historia. Man kan väl säga att vi hittar den på en karta. Tänk ni sett så är det en trädkistslottskarta. Ja, hur ni än hittade oss så är vi glada att ha er här. Vi välkomnar glatt alla som vill uppleva sann vänskap för första gången. Sekta? Absolut. Ni förstår, det är det som gör vår by så unik. Här skryter vi inte med våra speciella talanger, för vi har inga speciella talanger att skryta om. Är det därför ni alla har likadana Curiemark? Det blir kanske lättare att förstå om jag ger er en rundtur i vår lilla by. Sträck på er ponnier! Marschera stolt! Tillsammans nu varenda en av er! Ingen ponny glöms bort! Livet är skönt i vår stad. Vi alltid glada är. Vi måste aldrig se oss om, så att alla är här. I vår stad trivs vi alla bra. Vi vet vad våra öden är. Ja, vi ska bara vara. Och jag ser stora glada leenden. Livet är glatt i vår stad. Våra märken lika med. Vi ser ingen skillnad på varann, förutom våra namn. I vår stad, vi aldrig tävlar gör. Vinster ger en egotripp och sammanhållning stör. Förstår ni? Alla är vinnare! Livet är ljust i vår stad, vi alla lika är. Rädsla finns ej här. I vår stad jobbar stora små. Den som aldrig drömmer kan ej vad drömmar på. Andra ponnier bråkar, säg varför är det så? Jo, när man på talang har fokus kan man inte blicken nå. För olikheter skapar kaos, det kan inte bli rätt. Men när man lärt sig passa in,
till norr i allt som vi har kvar. Ni skämtar, va? Ge upp våra cutie marks aldrig! Rainbow Dash var inte ohövlig. Jag tycker inte vi ska döma dem. De verkar väldigt nöjda med sitt val. Luras inte av deras smil, Fluttershy! Ursäkta oss, jag tror att vi bara är lite förvirrade av allt det här. Vi dömer ingen här i vår lilla by. Alla vi har också varit förvirrade en gång i tiden. Förblindade av det vi trodde våra cutie marks gav oss. Vänta nu, menar hon allvar? När vi skickades till er by så antog vi att det var för att kunna hjälpa till på något sätt. Men tja, det verkar inte som att ni behöver vår hjälp. Ni har inte funderat på att det skulle kunna vara så att ni har skickats hit för att vi ska kunna hjälpa er. Det är ändå så att ingen pony har kommit till vår by och velat åka härifrån. Varför skulle ni vara annorlunda? Men det är helt och hållet ert val. Snälla, njut av vårt lilla hörn av Equestria. Vi gillar det verkligen själva. Det kommer säkerligen ni också göra. Double Diamond, hjälp våra gäster med vad de än behöver. Med nöje. Åh, det här kommer säkert att ge vårt lilla samhälle en hel del. När resten av Equestria ser att en prinsessa gav upp sitt cutie mark för att ansluta sig till oss, så kommer de äntligen förstå vad vi försöker uppnå. Välkomna. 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 Ett cutie mark representerar en ponys unika talang och färdighet. Hur är det möjligt att... Vad i hela Equestria är det där? Välkomna. Intresserade av ortens modernheter? Mantlar är vår specialitet. Kanske en annan gång, min herre. Tack. Inte konstigt att ingen har kläder på sig. Hörrni tjejer, det kanske är annorlunda här jämfört med vad vi är vana vid. Men det är ingen anledning till att vara otrevliga. Nej, anledningen att vara otrevlig är att de stirrar ut oss. Behöver ni något? Nej, det är lugnt. Fluttershy har rätt. Om vi ska komma fram till varför kartan skickade oss hit så behöver vi invånarnas hjälp. Hur kunde vi åka till Equestrias ände innan vi visste vad det var för karta? Om vi var i Equestrias ände så hade vi varit på ett stort A. Fattar ni? Oh, snälla, fröken Pai. Vi har inte tid att skämta här. Vi har åkt så här långt, men varför? Du kanske har rätt. Men nu är vi ändå här. Och det känns som att något inte stämmer. Som att det inte var ganska uppenbart. Ska jag komma tillbaks? Vi ska inte prata på det där viset inför våra nya vänner. Applejack, nu beter du dig nästan lika illa som Rainbow Dash. Dra inte in mig i det här! Kommer er vänskap ta slut nu? Är du galen? Vi låter aldrig en diskussion komma emellan när det gäller mat! Okej, jo, jag heter Sugar Bell. Vad vill ni ha? Vi har muffins. Okej, då tror jag vi tar 6 muffins. Ta 12 stycken! Vadå? Jag är hungrig! Kom igen nu, vi måste hålla ihop. Det spelar ingen roll vad som har hänt. Nu är vi här. Jag antar att du har rätt. Och ju fortare vi kommer på varför, ju fortare kan vi åka hem. Jag menar inte att tjuvlyssna, men det verkar som att ni nyss var oense. Och nu verkar det som att ni är sams. Så är det. Men ni har så olika åsikter och cutie marks. Vi har olika åsikter om allting, Raring. Men det ser ut som att ni är vänner. Vi är vänner. Det förändras inte för att man tycker lite olika. Jag är ledsen. Jag har bara lite svårt att förstå. Olika talanger leder till olika åsikter som leder till bitterhet och misär. Så, varför är ni inte bittra och... Gott! Det är lugnt. Jag vet att jag inte är så bra på att baka. Jag är åtminstone inte bättre än en annan pony i byn. Jo, ja, hoppas ni trivs här i vår lilla by. Kom in innan ni går. Jag är i källaren. Okej, det var också rätt skumt. Nu sitter vi här, äter våra muffins och beter oss som vanligt. Jag tror att vi är bevakade. Det säger du? Nej, inte dem. Jag menar att det finns någon här som inte vill att vi ska prata med Sugar Bell.
en idé. Men då måste du äta upp alla muffins, Pinky. Jag? Varför jag? Du är den enda av oss som skulle klara det. Och tjejen där inne är vår största chans att komma på vad det är som pågår här egentligen. Jag fattar inte att du åt upp alla våra muffins, Pinkie Pie. Det är bäst att vi går in och hämtar lite fler. Bra jobbat, Pinky. Jag har ätit kartong som smakade bättre än dem. Hallå, Sugar Bell. Tack för att ni kom. Varför vill du att vi skulle komma ner? Så att ingen pony kan se vad som kommer hända. Verkligen vänskapens prinsessa. Känner du prinsessan Celestia? Jag älskar ditt cutie mark. Hur kan ni vara vänner när ni har olika cutie marks? Blir ni inte osams hela tiden? Åh, kolla på den här då. Den är jättefin också. Jag skulle göra vad som helst för att få min talang tillbaka som så bara för en dag. Göra något förutom mina äckliga muffins. Men vad är det som hindrar er? Gå och ta tillbaka era cutie marks. Att dagdrömma är en sak. Men menar du verkligen att sätta fast dem igen? Det verkar extremt. Jag tror inte Starlight skulle gilla det. Hon vill att vi ska vara glada och likadana. Hur kan man ta bort ett cutie mark egentligen? Borttagningsceremonin är en vacker upplevelse. Starlight använder enformighetens stav för att magiskt ta bort dem och ersätta dem med de här. Men ingen ska hålla er borta från era cutie marks. Det representerar en så stor del av dem ni är. Ja, det är ingen som håller oss borta från dem. De finns i valvet uppe i grottan. Vi får se dem när vi vill, som en påminnelse om hur illa livet är när man har sin speciella talang. Kan vi få besöka grottan? Jag är så lycklig över att ni är intresserade av vårt cutie mark-valv. Vi hoppas att alla ponnier i hela Equestria en dag ska göra en pilgrimsfärd hit till vår lilla by för att ta bort sina märken också. Och då ska vår... Det här måste vara anledningen att vi är här. Pilgrimmande! Nej, att hjälpa alla ponnier få tillbaka sina cutie marks. Åh, är du säker, Twilight? De kanske saknar dem en smula, men de verkade ju faktiskt inte så ledsna. Varför vill de då träffa oss i hemlighet? Varför fick vi inte tala om för Starlight vem det var som berättade för oss om valvet? Det är något som inte stämmer. Nu är vi nästan framme. Skåda! Vårt cutie mark-valv! Något liknande. Och här är enformighetens stav. Den var en av magiken Meadowbrooks 9 förtrollade föremål. Vi är otroligt lyckligt lottade som har den här. Det här är redskapet som gör att vi kan befrias från våra märken. Jag är så nyfiken. Hur hörde ni om valvet egentligen? Några ponnier berättar om hur mycket de saknade sina killmark, så... Oops! Jaså? Okej, det verkar som att ni inspirerar till väldigt fritt tänkande, eller hur? Det var verkligen inte vår mening att skapa missnöje i er lilla charmiga... Ja, då tycker jag att vi ser till att ni inte gör det. Det är fälla! Är det inte för vad ni försökte åstadkomma här idag? Hela era liv har ni gått och trott att era märken var någonting bra. Ge tillbaka dem! Oj, nu kan ni tillbringa resten av era liv här, hos oss. Och vi ska visa er hur mycket bättre era liv kommer att bli utan era cutie marks. Fortsättning följer.